Annie Lööf, 28 år, väntas ju bli Centers nästa partiledare. Gustav Fridolin, språkrör för Miljöpartiet, också 28 år. Och snittåldern för partiledare har sjunkit kraftigt inom politiken den senaste tiden. Åldersdiskriminering skanderar Alf Svensson, även känd som Bockstensmannen. Men frågan är, har han en poäng? Vad säger ni, Blott? Skulle man ha en partiledare som är under 30 så krävs det ju mycket extra kostnader. Mm-hmm. Förstår du vad jag menar? Jag menar till exempel att alla debatter måste ju textas. Det går ju inte att förstå vad de säger. Jag bara kom in och sa skattemams, bara sa in och ut hela tiden. Och sen bara så här rutor, och då kan det väl finnas riskavdrag, liksom. Sorry, mannen. Alltså jag förstår ingenting. Nej, jag fattar ingenting. Jag tycker att den här debatten egentligen är ganska ointressant. Ja. För jag menar, ålder, det är inget annat än en siffra. Som i och för sig då berättar hur gammal man är. Ja, det gör det ju. Så att jag tycker egentligen att den här debatten är ganska intressant faktiskt. Ja. Jag tycker det är intressant att Alf Svensson, 75 bast, är lite rädd för unga människor. Och jag tycker inte att det är så konstigt heller. Jag tycker verkligen inte att det är konstigt. Ja, men det kan hända vad som helst nu när det kommer in massa unga människor. Idag blir det after work till exempel. Alf Svensson, han blir ju livrädd. Ja, men den veckan ska han gå till posten. Ja, men det är som att säga att Dominik här inte skulle vara bra bara för att han är äldre. Eller riktigt gammal får man ju säga. Det är inte alls så att han inte är bra för att han är äldre. Han är ju inte bra för att han är lite dum i huvudet. Ja. Det är skillnad på äpplen och päron. Ja. Vad säger ni i rött då? Att ni kritiserar unga partiledare, det tycker jag är väldigt lustigt. Ni som faktiskt har en statsminister som ser ut som en ledsen jättebebis. Mm. Eller hur?